Tanken är väl att man ska besegra toppen lite. Samtidigt som vi besegrar cancer. Mitt namn är Andreas. Jag ska arrangera Run of Hope den 8 oktober. Häng med! Vi ska springa Run of Hope i Hagaparken, cirka 5 kilometer och avsluta upp för Hagakullen. Jag utmanar mina arbetskamrater, mina kompisar och dig som tittar på den här videon. Bör man träna mycket inför Run of Hope? Man gör det på sina villkor. Orkar man springa så springer man. Om man inte gör det så kan man gå. Det går lika bra. Kommer ni springa snabbt i Hagaparken? Vi kommer att hålla ett tempo så vi kan prata med varandra. Ska du nog springa 8 oktober? Vad är det för någonting då? Run of Hope på Bakensfonden. Om du deltar i det loppet jag anordnar så kommer vi springa cirka 5 kilometer och avsluta uppe på kullen. Runofhope.se. Runofhope.se. Ja, grymt. Ja, men det kikar jag. Ja, toppen. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, Det är en utmaning att ta sig upp för Hagakullen. Den är inte platt. nej. Och det är inte en utmaning. Det är en utmaning att besegra cancern också. Det är inte en platt väg heller. En bra metafor helt enkelt. Ja. Det var så jag tänkte. Och få göra det tillsammans med massor med andra. Samla in lite pengar så att forskning kan fortgå. Och kanske en dag lösa cancerfrågan. Och framförallt Barncancerfonden som vi stöder nu.